Ja. Tjena Horace. Läget? Okej. Okay. Hey, going soon. Working on my uncle's car. Ah. Scar? I left my number next to the bed, so if you're ever in La Habra, you can find me. Ärtingar och familj ser ut. Och en som har fått mycket hår, det är komikern Özz Nujen. Ja, det är snyggt. Vad är det bästa med att ha så mycket hår? Ja, det fryser inte så mycket. Det är bra, det är strömlinjeformat. Men du, var har du hår någonstans? Hår överallt. Ja, det som du ser. Rumpan. Här. Men jag har inte så mycket på ryggen. En hel del så, men det är inte så mycket. Men en grej har inte jag fattat. Jag kommer från ett varmt land. Jag borde inte ha så mycket hår. Och om jag kommer från Sverige, där det är kallt. Där alltså, då borde man ha mycket hår. Men, ja. Jag har i och för sig sett svenskar också som har väldigt mycket hår. Men de är ljusa, de syns ju inte lika mycket som mitt. Ni ska se min morbror. Han är hårig alltså. När han rakar sig, han bara... Han är väldigt hårig. Och han har lika mycket här, alltså, som på ryggen. Det är lika mycket liksom. Så man vet inte vad som är fram och bakom.